Efter årsskiftet kommer du att kunna spara 150 000 kronor skattefritt på ISK och kapitalförsäkring. Och det här beloppet kommer sedan att utökas till 300 000 kronor den 1 januari 2026. Den typ av sparande som det här gäller är investeringssparkonto och kapitalförsäkring, på vilket du kan spara exempelvis aktier, fonder eller börshandlade fonder. För den som har 75 000 kronor sparat på ISK så innebär fribeloppet en skattesänkning på omkring 800 kronor nästa år baserat på 2024 års skattesats. Fribeloppet kommer att gälla per privatperson. Nej, det gäller inte per konto, utan fribeloppet gäller per privatperson. Och har man sparande på flera olika ISK så är det fortfarande totalbeloppet 150 000 och senare 300 000 kronor som gäller. Deklarationen behöver du inte bry dig om. Din bank rapporterar storleken på ditt sparande till Skatteverket och sen görs justering för skattefriheten direkt på din deklaration. Syftet med reformen är att få fler att starta ett sparande, men också att uppmuntra en sparkultur. Man vill helt enkelt sända ut signalen att sparande är viktigt. På Donet så tycker vi att det här är mycket bra och positivt, och vi har länge slagits för goda spararvillkor. Att spara för sin egen trygghet och frihet är bra för både individ och samhälle.